Kära tittare, välkomna till kyrkfika med mig i Sankta Klara kyrka. Jag heter Gunilla Sundstrand, är pensionerad diakon och en av de många volontärer som finns här i vår kyrka. Jag har funnits med här i Sankta Klara kyrkas vänner sedan 1998, men det har haft fullt upp på mina arbeten som diakon i Danderyd, Salem och Hedvig Eleonora församling har jag mest kommit till gudstjänsterna här ibland under årens lopp. Efter min pensionering har jag arbetat här i kyrkan 1,5 år då det fattades en diakon här. Under den tiden fick jag en djupare insikt i det mycket gedigna arbete som utförs här bland våra tilltufsade medmänniskor och bland många av våra nödställda flyktingar. Och bland dem har vi många ensamstående flyktingmammor som lever i svåra situationer. Här i kyrkan kan de tilltufsade få hämta mat. Ibland kan de få kläder när vi har fått in kläder till kyrkan. Vi erbjuder gemenskap och rådgivning och annan hjälp för att hjälpa dem att kämpa vidare för att om möjligt förändra sina livssituationer. Flera personer som kommit till vår kyrka och varit tilltufsade på många olika sätt är idag med oss som volontärer sedan de kommit till tro på Jesus och sakta vuxit till i tro och helande till sin hela människa. Vi gläder oss mycket när vi ser att det är möjligt att förändra sin livssituation och få ett nytt liv i Jesus Kristus. För att vi, personal och volontärer, ska orka med allt detta arbete är bönen till vår Herre en nödvändighet för att be om kraft och vishet och medel av olika slag för att ha något att ge vidare till det som behöver. Nu ska vi sjunga en psalm tillsammans. Psalmbokens mest uppslagna uppslag. På vänstra sidan, psalm 248. Tryggare kan ingen vara. Och bredvid den, på högersidan. Blott en dag, ett ögonblick i sänder. Vilken tröst var den som kommer på. Ja, allt ju vilar i min faders händer. Skulle jag som barn väl längsla stå. Ja, han som bär för mig en faders hjärta. Han ju ger åt varje nyfödd dag dess beskärda del av fröjd och smärta, möda, vila och behag. Jag själv han är mig alla dagar nära, för var särskild tid med särskild nåd. Varje dags bekymmer vill han bära, han som heter både kraft och grå. Morgondagen som sorg får jag spara, om en oviss syns min vandringsstig. Som din dag så skall din kraft och vara. Detta löfte gav han mig. Så hjälp mig då
att vila tryggt och stilla. Blott vid dina luften, Herre kär. Ej min tro och ej den tröst förspilla, som i ordet mig förvara där. Hjälp mig, Herre, att vad helst mig händer taga ur din trogna faders hand. Blott en dag, ett ögonblick i sänder, ja, tills jag nått det goda. Sänder tills jag nått det goda land. Idag är den 20:e söndagen efter trefaldighet. Och temat är att leva tillsammans. Jag läser evangelietexten från Matteus evangelium kapitel 13. När Jesus hade framställt alla dessa liknelser drog han bort därifrån. Och han kom till sin fädernes stad. Och där undervisade han folket i deras synagoga så att de häpnade och sade: varifrån har han fått denna vishet och hans kraftgärningar? Varifrån kommer det? Är då denna inte snickarens son? Heter inte hans mor Maria? Och heter inte hans bröder Jakob och Josef och Simon och Judas? Och hans systrar, bor det inte alla hos oss? Varifrån har han då fått allt detta? Så blev han för dem en stötesten. Men Jesus sa till dem: en profet är inte föraktad utom i sin fädernes stad och i sitt eget hus. Och för deras otros skull gjorde han där inte många kraftgärningar. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Här i texten läser vi att Jesus blev en stötesten för folket i synagogan. För dem var han tydligen bara snickarens son som de sett växa upp mitt ibland dem. Trots att de märkte hur han hade viset och gjorde under, så kunde de inte sätta tilltro till hans ord och hans gärningar. Hur kan vi människor leva tillsammans så att våra medmänniskor inte upplever att vi är en stötesten för dem att lära känna Jesus Kristus? I Johannes evangelium och på många andra ställen i Bibeln säger Jesus att vi ska älska varandra så som han har älskat oss. Hur ska vi klara av det? Jag tror att både du och jag är smärtsamt medvetna om att det inte alltid är så lätt att klara av våra relationer med våra medmänniskor. Även om vi är kristna, så kan våra relationer gå sönder. Vi behöver mycket tålamod, kärlek, humor, förlåtelse och nåd för att hantera våra relationer. Jag tror att vi snart inser att i vår egen kraft förmår vi inte älska vår nästa som Jesus har älskat oss. Utan vi får börja med att be till vår himmelske fader och öppna vårt hjärta och få ta emot Jesus Kristus som vår egen personliga frälsare och Herre. Och därigenom ta emot hans helige ande
som vår hjälpare. Jesus ber i sin överste prästliga förbön för sina lärjungar och också för dig och för mig. I Johannes evangelium kapitel 17 står det: Helga dem i sanningen. Ditt ord är sanning. Så som du har sänt mig i världen, så har också jag sänt dem i världen. Och jag helgar mig till ett offer för dem, på det att också det må vara i sanning helgade. Men inte för dessa allenas ber jag, utan också för dem som genom deras ord kommer till tro på mig. Jag ber att de alla må vara ett, och att så som du, Fader, är i mig och jag i dig, också det må vara i oss, för att världen ska tro att du har sänt mig. Det måste ligga något oerhört kraftfullt och stort i att om vi kan älska varandra så djupt och innerligt så att Jesu kärlek blir tydlig för människor när de ser och hör oss hur vi är tillsammans med varandra. På många ställen i Bibeln visar Jesus sina lärjungar hur han var ett föredöme för dem och hur de skulle behandla varandra. Han undervisade dem. Han tvättade deras fötter. Han berättade och klargjorde många liknelser för dem. Till exempel liknelsen om den barmhärtige samariten. Han upprättade dem på nytt när de hade gjort något fel. Ja, på många olika sätt visade han dem sin kärlek. Och till sist gav han sitt liv för dem. Och också för var och en av oss, alla människor. I vår egen kraft förmår vi inte älska vår nästa som Jesus har älskat oss. Utan för att det ska fungera bättre måste vi dagligen hämta kraft och liv från Jesus Kristus och låta också honom vara vårt föredöme. Vi måste vara så förankrade i honom som grenarna på vinträdet. För att vinträdets sav ska flöda in i grenarna. Alltså till dig och mig behöver Kristi liv dagligen flöda in till oss. Här är den dagliga bönen och läsningen av Guds ord och den dagliga omvändelsen oerhört väsentligt för oss. Därtill kyrkans gemenskap och undervisning och nattvard för att vi ska växa oss starkare i Herren och med varandra. Här måste vi också vara observanta på vad vi prioriterar. Vad lägger vi vår tid på? Får TV:n, mobilen, Facebook, ja, alla olika sociala medier och mycket annat för stort utrymme i våra liv? Jag tror det är tid för var och en av oss att stanna upp och fundera över våra liv. Och eventuellt börja prioritera mer tid att umgås med Herren i bön och bibelläsning. Vi lever nu i en tid där vi mer än någonsin behöver söka oss närmare Gud och be om frimodighet och kraft att vara Jesu vittnen och ljus för våra medmänniskor. I texten vi läst idag står det att Jesus kom till sin hemstad och sin synagoga. Och där har han säkert varit många gånger som barn och ungdom. Folket där kände honom väl från det han var en liten pojke. Men likväl kunde de inte sätta tilltro till hans ord eller hans kraftgärningar mitt ibland dem. Jesus säger i texten att en profet är föraktad i sin hemstad och i sitt eget hus. Ofta är det i våra nära relationer, där hemma eller på jobbet, som vi mest retar oss på varandra. Och här är det också svårt att ibland nå fram och försöka förstå varandra. Ibland är det till och med svårt att tala med varandra.
Här har vi bönens gåva som möjlighet att använda när vi inte når fram. Vi kan be och välsigna personen eller personerna vi inte drar jämt med och visa dem Jesu kärlek i handling. Jesus talar på många ställen i Bibeln att de som vill följa i hans fotspår kommer att bli förlöjligade, förföljda, ja till och med dödade. Och vi vet att många av våra trosyskon i en del av världens länder blir dödade för sin tros skull. Så står vi upp för Jesus i vårt land eller i andra länder, i olika frågor och sammanhang, ska vi inte bli förvånade om vi möter motstånd på olika sätt. Till exempel som Jesus bemöttes i synagogan som vi nyligen läst om. Men vi ska komma ihåg att Jesus alltid är med oss, som han lovat i sitt ord. Se, jag är med er alla dagar in till tidens ände. Låt oss hjälpa varandra att så växa i kärlek, kraft och omsorg om varandra, så att människor ser att Jesus Kristus är Herre i våra liv och blir intresserade av att själva lära känna honom. Vi ber. Himmelske Fader, tack för din gränslösa kärlek till oss genom Jesus Kristus. Och hjälp oss återspegla din kärlek i våra liv, så att människor ser dig i oss. Hjälp oss att bli frimodiga att berätta om dig och vad du gjort i våra liv. Jag ber dig idag speciellt för alla de som känner sig ensamma och övergivna i denna coronatid. Tack för att du är nära varje människa, och jag ber dig, helige Ande, berör var och en och väck en längtan efter att lära känna Jesus Kristus. Amen. Jag har en hälsning till dig som är modlös och ensam, från en vers från psalmen 715 i psalmboken. Motgångar möter mig, aldrig du stöter mig bort från din goda och heliga famn. Människor glömmer mig, Herre, du gömmer mig in till ditt hjärta och nämner mitt namn. Kära tittare, välkomna in till Sankta Klara kyrka. Kom och se på vår vackra kyrka med de mycket vackra takmålningarna. Och se om det finns något här som kan intressera dig. Vi har alfakurser, relationskurser och bibelkurser här som pågår höst- och vårterminer. Och många olika slags gudstjänster och bönesamlingar. För här i kyrkan så ber vi morgon, middag och kväll. Och vissa bönevänner ber också under nattetid. Nu avslutar vi med att be Fader vår tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen.